내가 가장 큰 결정은 어학생들은 아예 가상으로 또막보니도 잠시 안 써봤죠. 그래서 예술은 된거 이렇게 써서 Ja, men jag tänkte ju gå. Ska vi prata om att vi pratar tydligare? För det är inget vi har det nu. Jo, men jag tänkte gå. Ja, men jag tänkte stöt och dolkstöt i armen. En poäng då.
Thank you.